Tjingelongan och välkomna till en ny video. Ja, dels som ni kanske har listat ut och som ni ser bakom mig så har vi med oss en riktigt grym Camaro från 1969. Och det här är ju liksom sista årsmodellen av första generationens Camaro. Den är ruggigt fin och självklart underhållen med våra produkter. Men i den här videon så kommer vi faktiskt inte stå och babbla lika mycket. Ni vet ju att jag har gjort videos där jag går runt och snackar med folk och vad de har för bilar och vad som är gjort och allting sådär. Självklart ska vi gå igenom och visa lite bilen lite snabbt. Men under huven på den här så sitter det en riktigt stökig 540-maskin. Det motsvarar ju runt 9 liter och det är 850 sughäst i den. Så jag tänkte, nu är det ju liksom nästan årets sista dagar med lite sol. Så vi ska ut och köra med den här istället. Så att, men först ska vi självklart gå igenom och visa och allt sånt där. Sen länkar jag lite under här, lite motorspesar och alla såna där prylar. Och sen så ska vi ut och få åka den här. Så att vi får se hur kaxig jag är om några minuter. Som ni ser på utsidan ser det ju lite sleeper. Man kan avslöja det lite med de bredare däcken bak. Det är nästan frontrunners på den. Men tanken med hela bygget är ju att den ska vara, ja, men bara ska se clean ut, nice glida bil. Och sen under här är ju hela hemligheten. Och ja, ni känner ju till att jag gillar ju den här, oftast den här typen av bilar som står bakom mig. Det är oftast 2-liters maskiner och sånt där. Men det här är ju svincoolt också. Men jag kan ju inte vrålmycket om V8-erna. Så att vi låter Kevin filma på under det här. Och som jag sa, det är 850 sughästar. Det är framdraget för lustgas och allting så där också. Så det går säkert att dra ut ännu mer. Det är ju MSD, hela tändsystem och allt sånt. Elektroniska pumpar och... Den är jävligt välbyggd. Den är byggd av en känd motortrimmare också, som vi nästan får länka namnet här nedanför. Men jag är lite darrig för att vi ska åka med, så att Kevin, tjuta lite på motorn och sen drar vi igång den här. Soppa eller? Ja, ingen. Ja, ja. Bra svar alltså. Ja. Det är som en motorcykel, ja, liksom. Ja, verkligen. Men det är bara här som Tesla. Ja, svårt att liksom få ner, det är ju sånt här greppet liksom. Ja. Men det kommer ju inte gå idag när det är så kallt ändå. Nej. Liksom. Då är vi tillbaka från en liten halvshakey tur med 850 sughäst. Det är ju helt galet. Det är rätt kallt ute nu så det är bara kritade och kritade och kritade. Men ruggigt potent bil, ruggigt potent maskin. Stort tack till 23 Racing som vi sponsrar. Vi kan lägga hans Instagram här under. Han kör ju Superbike-hoj egentligen. Så det var han som plockade med sig bilen. Och den här är faktiskt till salu också. Så att in och kika på Blocket och sådär om ni vill ha en sån här Camaro.
Och jag kan gå i god för att den går helvetes bra. Så att ge en tumme upp, kommentera, prenumerera, alla såna här vanliga grejer. Jag hoppas att ni tyckte att det var ett kul avbrott med någonting vi bara var ute och burna lite med. Så syns vi nästa gång. Tjabba!